minus halvlång 80. Höger 3 minus halvlång 40. Vänster 3 minus 120. Varning, vänster 3 plus halvlång nyper minus. Till höger 4 minus nyper 2 plus. Till vänster 2 i höger 2 plus. Sen inne till vänster 2. Sen inne till höger 2 plus. 40, 40. Höger 4 minus öppnar över krön. Ner 100. Varning, vänster 4 minus 20. Höger 2, 80. Vänster 4 extra lång nyper något över litet krön. 50. Vänster 3 minus 60. Vänster 2 plus över krön. Öppnar halvlång och kryper något. Till krön. Till sen höger 2 minus halvlång över krön 40. Den kommer här. Vänster 2 plus sen inne. Till kort höger 2 20. Vänster 2 30. Varning öppen vänster 1 sen inne. Till höger 2, 80. Dubbelvarning höger 2 minus över krön, håll inner 50. Höger 3, 30. Vänster 3, 50. Vänster 3 minus 50. Vänster 3, 40. Höger 3 minus. Till vänster 2 plus. Till höger 3 minus halvlång 30. Vänster 4 plus halvlång över krön, nyper 3 över litet krön 100. Vänster 5 över krön 20. Höger 6 över krön 30. Vänster 5 plus över 2 krön. Till höger 3 öppnar över krön i vänster 5 minus 20. Varning höger 1 i vägskäl, sen ytter 60. Vänster 3 öppnar över krön 60. Höger 3 över krön 50. Vänster 6, halvlång över grön, nyper något, 30. Vänster 3, sten inne, 30. Vänster 3 minus över grön, sten inne, lucka. Till höger 2 plus över grön, sten inne, i vänster 4. Över grön, höger 2 minus halvlång där, ja, 40. Grön, 40. Grön, 20. Vänster 2 plus 30. Grön i vänster 3 minus 30. Höger 3 minus, öppnar vi lite krön i vänster 3 minus 30. Höger 3 öppnar över krön 40. Höger eller vänster 4 halvlång över krön 40. Höger 4 minus över krön 60. Varning höger 2 plus över krön halvlång 60. Vänster 4 minus över krön 40. Litet krön i vänster 5 30. Höger 4 50. Höger 4 över litet krön över minus. Till vänster 3 minus, eller vänster 3 plus öppnar över krön 60. Krön till vänster 4 minus 40. Men varning vänster 2 plus 30. Höger 4 minus över krön 50. Vänster 4 30. Höger 4 3 minus över halvlång 30 över krön. Till vänster 4 minus över stort krön 40. Vänster 4 håll inne där ja. Höger 5 minus över litet krön 40. Vänster 5 minus över lyft håll inne 30. Varning höger 4 plus halvlång över krön. Nyper 2 till varning vänster 2 minus 20. Vänster 1 i vägskäl. Det bara håller, det bara håller. Vänster 1 i vägskäl. 80. Höger 2 plus 50. Vänster 2 plus. Till höger 2, 30. Vänster 4, 30. Höger 3 minus 4 minus över 30. Till vänster 3 minus 30. Höger 5 minus till vänster 4 plus. Öppnar över krön 20. Varning osynlig vänster 2. Den kommer här 50. Dubbelvarning, vänster 4 minus över bro, i höger 3 minus över krön, i vänster 3 minus 30. Höger 2 minus över krön, sen inne, till vänster 3, 40. Vänster 2 över krön, 30. Lyft i vänster 4, 60. Varning, höger 2 minus halvlång, 60. Höger 4 minus i vänster 5 minus över litet krön, eller 40. Vänster 3 minus över krön, 50. Vänster 5 minus över krön, 30. Höger 3 minus över 2 krön 60. Höger 3 minus över krön. Till vänster 5 minus över litet krön. Höger 4 över litet krön. Vänster 2. Till höger 2 över krön 80. Kort vänster 3 över krön. Till höger 3 minus över krön. Eller höger 3 minus 30. Vänster 2 plus över krön. Ny på något 30. Vänster höger 4 minus över krön. Till vänster 4 60.
Vänster 3 minus öppna över krön i. Höger 3 minus 30. Höger 3 minus sten inne öppnar över krön 100. Vänster 3. Vänster 3 mål 90. Vänster 5 100.